Klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Och vi är iväg. Samtliga fel fria från start. Precis när jag sa det så galopperar två Lady Amazon. Istället är det tre Princess Tile som tar hand om ledningen. Har på utsidan Gotta Love Pepper i rygg på ledaren ett Grando. Som tredje på innerspår nummer 5, Diggers from Heaven. Det bakom 6, Rose of the Year. Johan Untersteiner som femte på innerspår med Kensia. Till Princess Tile får fyra Gotta Love Pepper på utsidan och Peter Untersteiner släpper över ledningen till Gotta Love Pepper och Viktor Rosleff. Som passerar 500 meter på en 17,4. Avslutar på innerspåret gör nummer 9 TJ. Som första sena spåret ser vi 10 Franks de Soto. Andra utvändigt är för Bo Falsig och 7 Soilo. Gotta Love Pepper och Viktor Rosleff där framme i täten. Har någon längs ledning till Princess Tile. Ut som första häst i andra spår då Jeppson med Diggers from Heaven. Andra ut 10 Francis Soto och tredje ut Soylon. 1000 meter med 4 Gotta Love Pepper i ledningen på en 17,4. Mycket jämn fart där framme i täten. Både Eagle-dottern Gotta Love Pepper ger sig då ut på slutvarvet med Princess Tyler bakom. Diggers from Heaven fram som första i andra spår. Franks till Soto och Soylon där bakom. Tredje invändigt är det för nummer 1 Grandoa. Fjärde invändigt till 6 Rose of the Year. Där bakom 8 Kensia. Ut som fjärde häst denna spår är nummer 9 TJ. 700 meter kvar till mål för Gotta Love Pepper. Princess Tile, Diggers from Heaven finns på utsidan. Jeppson närmar sig nu med 5 Diggers from Heaven samtidigt som vi passerar 1500 på 16,9. I tredje kommer då nummer 7 Soylon får med sig TJ i angreppet. 1500 meter på 16,9, 500 meter kvar till mål. 4 Gotta Love Pepper får press av den utvändige nummer 5 Diggers from Heaven. Framme som tredje häst nummer 7 Soylon i rygg på ledan 3 Princess Tile som 59 TJ. 300 meter kvar till mål, grepp i andra spår är det för Diggers from Heaven. Gotta Love Pepper försöker svara med näbbar och klor, men Jeppson har tryckt sig till ledningen och vinner på upploppet med David Perssons Diggers from Heaven. Diggers from Heaven leder med 150 meter kvar till mål. Soylon och Falsing närmar sig. Söderström TJ spurtar bra. Längst ut. 5 Diggers from Heaven. 9 TJ med kraftfulla kliv mitt i banan. 5 eller 9, det är 5 Diggers from Heaven.
Resultat lopp 3. Här vann nummer 5 Digger from Heaven och Carl-Johan Jeppsson. 2 mål 9 TJ, Carlos Söderström. 3 mål nummer 7 Soylon Bofalsig. 5, 9, 7.